Ja, hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Sea of Thieves här på Figwip. Hej på det, Polski! Nej, jag ramlade ner, dirr! Ja, du är ju bra. Kan du bromsa eller? Nej, jag kom upp. Du kom upp. Ja, hej, hej. Trappvård. Välkommen till den röda måsen 2. Jajamän! Heter den här röda måsen, skeppet? Den heter den röda måsen. Det svarta seglet heter den. Rum Runner Island och Lone Cove ska vi till. Lone Cove, nordost har vi en. Problemet med det här seglet. Ja, det är att det är dubbelt. Ja, och du ser inte ett skit. Nej, det gör inte heller. Rum Runner Island. Vad sa du, vart skulle vi någonstans? Nordost. Nordost. Ankar om 3, 2, 1. Ja, Whippet leker kanon istället. Ja. Okej, nu krockar vi Whippet! Whippet! Vad fan håller du på med? Fan! Men vad är det? Ni får väl skicka ut ankaret om ni säger det hela tiden. Du sa ju 10 gånger att du skulle lägga ut ankaret. Nej, jag sa... Jag står ju och styr båten. Ja, men då får du säga Whippet till hand om ankaret. Du sa aldrig. Du sa ankare om 3, 2, 1. Alltså, tror du att jag inte hör? Jag hör allting vad du säger, men du måste ju... Jag drar ankaret nu. Du måste säga som du själv säger. Du måste... 350 nord. Kontakt! Du var ensam vid ankaret. Hur ska jag kunna veta det? Jag satt i fucking kanon! Jag slutar leka. Det här är inte... Det här är på allvar. Du får prata med mig istället. Säga, Whippet, ta ankaret! Du vet, som en riktig pirat. Inte som en hobbypirat. Du är hobbitpirat. Woho! Aj! Alltså, de är många och de är grönlila. Grönlila? Ja, han har alger på sig, den jäveln. Jädrar. Aj, han slår mig i ansiktet. Han är så arg på dig. Nej. Nu kommer till räddningen här. Åh, det är massa saker inne. Det är massa loot. Kill them all! Han käkar bananer, fula rackaren! Hej! Han jagar mig. Yeah. Ninja Polska här. Yeah. Ninja, du spelar YouTube eller? Spelar YouTube? Jag menar, det är bråkar. Tunna! Vad är det? Banna, hjälp mig! Jag sitter fast! Akta Polska! Akta tunnan! Aj. Gick det? Oh. Jag lever. Jag har inga bananer. Jo, då har jag visst det. Jag har bara sagt det. Det var då det jävligaste skelettis-tratt. Jag fick en skelettkista. Eller vad säger jag? Skattkista. Skattkarta. Här kommer det mera. Snyggt där. Ja, det var en dubbel PT där. Ja. När kommer bossen då? Hör du bossen? Vart är du? Kommer den snart. Där kommer han, Kapten DC. Kapten... Kapten Dead. Det måste väl vara ett par bossar? Det är två stycken där det är shifty. Shifty shaft! Nej, vi har defeatat en i alla fall. Bra där. Aj! Jädra fjäderfjant. Så! Fjäderfjantarnas konung. Man vill hålla skatte. Jag håller. Så, det var inte så svårt. Nej, och easy peasy lemon squeezy. Plus att du fick en skattkarta extra där. Nej, det var bra. Då har vi mer skatter. Så vi kan sjunka till botten sen. Till Skatteverket. Jag skrattar högt med öppen mun, okej? Skrattar högt med öppen mun också. Ja. Yeah. Jag skulle se dig skratta tyst med öppen mun. Har ni redan tomt dem här? Nej! Tog du den nu? Ja, såklart jag gjorde. Polski, åk innan han kommer i fatt! Du kan vara i fatt. Rätt ner här. Du borde se att det glimmar blått i vattnet här. Ja, yeah, vi kommer. Den är på andra sönden, eller? Nej, alltså här. Vänta, jag ska ta och lysa. Här. Jag säger till när jag ser dig. Jag spanar som en dore. Ja, jag lyser ju med hela fucking lanternan upp. Ja. Kör lite mer åt vänster. Ursäkta? Lite mer åt vänster. Där är du, eller? Där ja, är du. Jag såg ju här. Ja, men... Drunkare. Ja, då... Nej, inte än. Inte än. Okay, vänster, bror, vänster. Jag svänger vänster.
Fan vad långsamt du svänger. Ankar du nu. Ja, den är precis nedanför här. Handbromsladd. Nice! Vi måste göra det här på ett bra sätt. Det är en haj där borta. Vad gör du? Det är en mermaid. Du! Fick en! Ja, det är jag. Undrar om det går att skjuta dem med kanonkulan härifrån nu. Jag hör den sjunga, men jag hör inte se den. Du ser den inte? Nej. Okay. Där hade vi den. Hur funkar det? Ska man skjuta så mycket som möjligt, eller? Ja. Du kommer ta skada också, så se till att... Och så under vattnet dessutom. Wow, den var jätteenkel, Whippet. Asså? Ja, blå var enkel. Vi stod ju så här 10 minuter med en röd. Och fick en, det, gud vad bra vi wasteade. Ja, kruttunnorna. Ja. skepp kommer lastat bakom oss då. Polske, tar du... Jag tar chickenkupet. Japp, ja. Det är ett skepp, va? Ja, det där är nog ett piratskepp, va? Mm. Eller skrättskepp eller vad det är. Lötes skeppus. Ja. Ja, det är den vi ska till avan. Är den till vänster där? Nej, det är den. Det ja. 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 Det är en haj. Haj är du? Jag går upp på masten och ser om jag kan se något. Jag hittar inte den här. Ja, är det den där Sea Dogs Retreat? Resten nu. Ja, det var det bara. Jävlar vad tid det tar att fälla upp det här seglet. Sea Dogs Rest. Gold Sands, så är det. Ja. Ja. Då är det där borta. Nice, då är de ungefär nära varandra. Ja, det är inte vänster vi ska till nu, eller? Ja. Fiswippet, gör dig redo vid ankaret. Vadå? Ja. Är vi... Är det här lilla till vänster där? Ja, det borde det vara. Det är en roddbåt på ön, den tar vi med oss. Ja. Ej, det är en griseknå och en kyckling, tror jag. Och en skelett. Einen skelett. Kan man nästan ta ankaret nu? Är det en staty här? Det vet inte jag. Det funkar inte ankaret så. Det lät som att vi åkte över en staty. Jag hoppar ner och kollar. Det är en kista ute i vattnet. Ja, det är en staty här nere, Figgen. Ja, så. Vilken färg? Vi åkte över den. Åh, fy fan, den är röd. Ja, vi glömmer den. Fast vi är ju tre. Ja, fast den är nere i vattnet. Hur mycket får man för den då? Alltså, nästan en hel level rep. Nej, du får en hel level, tror jag. Men okej, då, vi kan ju sticka dit då. Men då får ju alla tre stå och banka samtidigt. Ja, skallebank. Eller om alla tre skjuter från håll först och sen simmar vi fram och... Hugger. Ja. För att det där... Jävlar, det var djupt också. Den kommer bli jävligt jobbig alltså. Jag kör bland annat. Vi måste ha bananer med oss hela tiden så vi kan stå och slå och fortsätta och... Oops. Hej, det står en kista här på nu. Kommer du hjälpa dig då på Whippet? Hjälper? Har du pappa? Ja. Ja, men alltså jag är på ön och dör av skelett här. Ja, men vi kan smör upp den så länge då. Nej, det går funkar inte så. Den blir resetad. Jag sa ju att jag stack in här. Det är lugnt. Det är lugnt, jag håller på att dö här. Det är fyra skelett med hagelbuss efter mig. Kommer. Jag har inga banan... Åh, jäkla! Nej, du dog du. Ja, jag sa ju det. Det är fyra skelett med alla har vapen. Jag behöver mer banan och jag behöver mer mat. Eller jag menar, kul. Whippet har smörjt upp de här skeletten. Du, de är så uppsmörda. De är som... Ta ner din banan, ditt skeletthål. De är gåsar. Åh, snyggt där. Varför jag gillar inte att kanonkulorna inte är längre uppe i... Jaha. Barrel. Ajajaj. Jag drog. Den skulle vi behöva, fan. Ja, det var två barrels och sen så spånade han bredvid mig och så ruckade jag få in ett hugg rätt i barrelen. Den skulle vi behövt, vet du. Hej, grisen. Jävlar, vilken musik det är nu helt plötsligt. Jag skjuter dig, Polsk. Gör det. Skjut med rockband som är där. Är det? Oh shit, det är för många! Jag hjälper Whippet! Skjut mig!
Jäklar vad de tål. Snyggt där. Så. Det är bara kung och drottning kvar här, eller? De kommer ja, om vi lockar här. Nej, det här är tredje vågen. Om vi lockar hit dem så kommer Figgen skjuta dem med. Ja, det är lugnt. Vi löste kakan här ändå. Vad tror du att du är, eller? Dö. Aje. Rakt i nacken. Så. Det kommer mer. Tunna! Tunna! Döda inte han, tunna nu. Ja, men det är svårt för jag har ingenting att... Tunna! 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 Försök att inte döda tunna. Bam, bam! Men jag kan inte. Han har blandat bös. Jag hittar. Spring, Vippit, spring! Kan jag ta han i ryggen, tror du, medan han jagar dig? Det är så en häxgubbe. Nej, jag tar han i benen. Jag tar han i benen. Hjälp! Locka hit han. Han brinner! Eller, nej, det är han inte alls. Jag fick han i ryggen! Jag fick han i ryggen! Aj, fucking! Han vände som... Fan också. Nu sover jag med fisken. Den dör snart! Polsk i luft! Jag drunknar och tar skada. Skynda nu! Såja! Fan, vad enklare på tre. Det var jättemycket enklare på tre faktiskt. Oh, kommer jag dö? Det är det alltså. Fick du Ruby? Jag har Ruby. Bra. Ruby! Rubiks kub. Här är det ett fort precis bredvid oss. Rubikaros. Do you see the fort? I see the fort. Var det någon som tog rotbåten? Ingen va? Jag väntar det. Jag kan hämta den medan vi... Finns grisar också. Jag fixar lite bacon. Ta rotbåten och... tog vi med kistan som stod på den? Ja, den är inne på plats. Ja. Och alla skallar är med? Det var bara en skalle va? I think so. Ja, det var bara en skalle. Oj. Vad är det? Någon liten kanongrej här? Eller en grammofon? Grammofon? Nej, det var... Okej. Vad tar du taken där bort mig in? Nej, inget. Det såg ut som grammofon och... Det är läder. En grammofongris. Hur lever grisen? De är allting nere på botten nu. Ska vi åka och sälja det här? Så vi inte tappar det. Nej, det är ju för lite känner jag. Ja, alltså det är inte grejen. Det är inte därför vi spelar det här. För att få in några tusen kronor. Det är för att vi ska ut på äventyr. Åker ni ifrån mig med båten nu? Jag har rotbåten här. By the way, så är det ett skepp precis framför oss nu. Mot skelett... Ja, det där är nog skelettskepp. Spökis, yes. Och han åker mot... Det andra skeppet. Hörde jag? Så. Åker mot andra skeppet och det andra skeppet är faktiskt på väg mot oss. Ska vi intervina eller? Nej, jag tycker vi gittar vidare. Ska vi gitta? Ja, vi ska ju till den andra ön. Okej. Okay. Har du hittat njuren? Ja. Den är ner mot west, south, eller den är rätt mot west nu. Ja. Så ja. Komma mot oss, eller? Rätt mot west, radattar, jag vet inte. Villainous Bounty, ja. Men då får vi... Det var Megalodon, hej! Ta den andra båten istället. Gör er redo för att avstiga mina. Ja. Kan man ha det här? Kan man ha det här medan man skjuter ut sig i tunnan, eller? Jag tror inte det. Fuck. Så du drar ankaret, eller? Ja. Är... Kör. Släpper den. Vart är... Fan, det är på fel sida av ön. Det är bara kutte. Det gör ingenting. Så tar någon guldskallen och så tar någon... Jag tar en guldskalle. Ja. Tar du den blåa emeralden då? Jag tog den blåa. Påsk, vi ska lämna in dem här till tanten. 1000. Börja åka på direkten. Nej, 2000 var det, Figgen! Nice! Jag hade fel. Åh, jävlar, 1200 för det där... Guldisen. De är där, och de är här. Var beredd nu. Ja, de är där. Vet du vad vi borde göra? Du, fan!
Vi kan ju ta varsin skalle till också. Och sticka. In. Så vi inte lusar de skallarna. Ja, de kommer ju passera oss, tror jag. Ja, de kommer skjuta nu. Ja, men det är PvP-are, vet du. Tycker det är roligt. Ja. Det kommer det. Får de att dansa eller något? Jag drar packar så länge. Gör det. Snyggt där. Ah, han är ombord! Jävla kapten Tratthård, han... Träffad. Kapten Arm, han är bra död. Där, snyggt! Det är jävla vad grafiken buggar! Ja. Aj. Han drog ankaret, han är död, han är död. Han drog ankaret. Han är död. It's okay. Oj, oj. Nej, det där är lugnt. Gud vad då? Holy shit! Den där är lite danger. Danger. Danger, danger. Woohoo! Vad högt. Åh, oh, nu kommer den. Den här är farlig, Holy shit! Vad arga de är! Nu kommer den träffa oss. Nej. Oh, genom seglarna. Hur roligt var att de anföll oss? Kan vi vinkla seglarna lite kanske? Ja, det var längd. Det roliga var att båda två hoppade ombord på våra skepp. Och... ingen okay. Båda dog. Ja. Men de lär väl ha någon kvar där. De måste vara tre, va? Minst. Det måste de säga säkert. Okej, hur vill ni göra? Ska vi dra... Vi sänker de jävlarna! Okej, men dra... Båda drar ankaret så vi har en handbromsflabb och sen drar upp det. Ja. Ankaren på väg ner. Ja, så fort den går ner så drar den upp den igen. Ja. Nu drar den upp den. Whip it! Ja. Jävla skit. Åh, den här grafiken just nu. Åh! Ja, den är lite konstig faktiskt. Ankar uppe. Skjut! Nu dansar de. Jag träffar dem! Svänger igen. Se till om jag ska ankra. Ja, jag tror läcker vi in det. Något, är frågan. Det läcker in här. Ja, det gör vi. Den ena seglet är slött. Ja, som fan. Okej, bara vi är på väg mot... Försöka. Hej! Vem är det den som kör? Jag ser ingenting på grund av grafikbuggarna. Ja, vad fan? Det är bara ett hav här. Jag ser det talat. Har vi tagit in båda skeletten? Nej. Då snodde de dem, tror jag. Nej. De ligger här nere. Jag lägger den vid trappen. Jag ser fan ingenting. Grafikbuggarna här är helt värdelöst. Ja, skit i dem, så att säga. Jag skiter i dem. Jag ska bara lämna in den här skiten och sen... sen kan vi, wow. Jag tror att vi måste spåna om, ärligt talat, för att den här grafikbuggen är helt jävla sinnes. Ja. 666, va? Ja, lämnar vi båda? Yes. Ja, men då så. Då kan vi nästan spåna om skeppet, tror jag. Det är väl fegt. De är fegt mot oss här. Det är fegt och fegt. Jag ser ingenting när jag står på skeppet. Okej. Okay. Det är som ett stort... För mig flashar det bara liksom. Fan också. Nej, kolla skelettet bakom dem! Skelettskepp bakom dem! De är så fucking körda nu! De är så körda nu! Kolla nu gittar dem! Alla dansar också. De är så körda nu! Skelettskeppet kommer ta dem! Hallas! Kolla! Behöver tumma båten. Jag kommer. Ja. Jag vet inte vart vi läcker in. Jag är så jävla glad för att... Kan det vara på toppen här någonstans? Wow, de är ombord, ombord! Ombord! Aj! Aj, fan! Den är träffad. Han sköt mig på stegen. Ja. Jo, men jag tror att de har gittnat för att skelettskeppet kom ju, vet du. Jag försöker leta upp det jävla hålet. Ja, det är här bakom sängen nu. Ja, där är det. Den sängen kan vi slänga. Wow, det kommer in en som simmar mot oss. Ja, men döda. Ja. Vart då? Vart simmar han?
Anna, jag tittar på nu. Ett skott, ja, träff. Där, ja. Träff! Jag tror han dör. Träff! Träff. Dead. Dead. Aha! No. Superande. Där har deras skepp har gått åt helvete, va? Eller? Det ligger en tunnor och skit här. Nej, det är inte från deras. Nej, men det är inte deras. Men jag tror att de gittade med sitt skepp. Men... Så vi raise anchor så går vi och kollar om det finns något runt hörnet här. Jag drar och lämnar sista kistan först då. Ja, den är inte värd så mycket. Nej. Den borde inte ha för bait. Han stod på och pillade med den när jag sköt den här ryggen. Sänger du höger då, Paske? Så ska jag hämta lite material. Jag kommer att köra vänster sen också för att se om jag kan se deras... Anlete. Deras loot. Mm-hmm. De trodde de hade oss. Kaxiga trattarna. Fucking 22. Vi skulle haft en sån här tunna man kan fylla med... Mm. 150 guld. Ja, all rep is rep. Yay! Så saftiga 40 000 kronor i planboken då! Oh, den här! Barrel ball. Give them a surprise. Take away their supplies. Den är elak. Och hej då alla era grejer. Nice. Ja, inte i deras skepp. Nej, men de har väl gittat. Men vad fan är... Där är vi. Den är vid mig vid alltså porten, så att säga. Uh-huh. Oj, hej till en sån här liten rackare. Jag tycker att det är roligt att de har lagt in fler skattkartor och sånt i spelet faktiskt, så att man kan hitta dem lite random överallt. I like. Mm-hmm. Upp! Vart är... där! Åh, helsike var de på. Jag trodde det där var Kraken eller piratskepp. Nej! Nej! Hej, oh my god! Nej! Okej, nu gäller det. Fan, frukt. Fan, så inga kulor på mig. Sköt kaptenen rätt i julen. Jättejävlar. De skiter i oss. Det var när i whippet. Fan, jag missade den! Shit! Det var så nära! Ja, det sker sig ju. Här ligger det tunnor. What the fuck? Åh nej. Aj, mitt öga. Jag är rätt på... Aj, jag är förgiftad. Åh, skulderblad. De här skelettskeppen dock. Snälla, Sea of Thieves. Idiots. Ta bort dem ur spelet eller gör dem lättare. Eller olika levlar på dem. Precis. Jag behöver hjälp här. Jag kommer. Jag läcker in. Eller jag hjälper dig med den. Krockar vi något nu eller? Ja, med dem. Med dem? Är de här i den? Jag såg en kista, tror jag. Ja, det är säkert en massa goda saker där uppe, men vi måste laga den här skiten. Och töm och glöm samtidigt. Åh, herregud. Aj. Nej, jag blev sköten. Fan, vad kulor det tar då. Nu är det vatten lite överallt här, känner jag. Ja då. Jag kan se vatten. Aj, jäklar! Det där är fult. Så nu har träffat 5 stycken på raken här. Gör det någonting? Nej. Sänker de? Nej. Skjut ner i deras vid botten. Jag tror de lugnar sig lite nu. Nej, de sjönk. Nej. De sjunker nog inte. De stannar nog. Är de sjunker alltså? Gör de det? Ja. Hur går du för mig nu? Men vända. Vänd dig down around. Vänd, så tar vi de jävlarna. Ursäkta mig, men... Jag vänder. Du har en beef med ett förskelett. Det är ett hål här. Jag tättar igen den skiten. Så... Det är ändå tum. Jag tror det ska vara allt. Där är de.
Fan, jag glömde inte kulor. Upp! Kutta dem! Vart är de? De har inte sjunkit. Goddammit! Ja, men de vet inte vad de gör. Jag tror att de håller på att laga sitt skit. Alltså, ni vaskar kulor i havet nu, gubbar. Ja, men vad fan, alltså, det går ju inte... Nu kommer de igen. Ja, men jag tror vi måste... Nej, vad händer nu? Oj, vad händer? Det är folk i... Det här är ju inte så jävla bra. Nu kommer de. Och nu blir det en grafikbugg. Är det de som gör det, kanske? Vad sa du? Vad sa du, Ficky? Nej. Det är kanske de som gör det, tänkte jag bara. De sjunker! De sjunker! Drunkare bakom dig! Drunkare! Woohoo! Take that, you skeltors! Era as! Fy fan, där fick de! Polske! Figgy! Ja! Ja! Figgy tar båten. Figgy ror. Vi rodde hem detta, gubbar. Ja, fick vi någonting för det? Nej. Nej, det hoppas vi får. Vi kommer väl snart. Nu! Det glimrar! Vart? På riktigt, försvann. Ja. Där, det glimrar där framme! Det är massa kistor. Nej. Tre kistor nere, gubbar. Tre kistor, behöver hjälp. Fucking flaskpost, bror. Tre kistor där nere, behöver hjälp. Här kommer. Och det är en tunna också, någon slag. En bombitunna. Det kommer en båt här. Det är så röd tunna. Kom till mig fort. Du menar gamla? Nej, det här är en... Vad fan är det, Polski? 600 meter ner. Det är Captain Ashes tunna. Jag tror den här Det är en gun barrel här också. Vet du vad vi gör nu, Figge? Nu tar vi den här gun barrel här. Sen sticker vi tillbaka till Gold Sands Outpost. Och så lämnar vi in den på det uppdraget som vi fick. Yes. Och så lämnar vi in det här skitet och säger vi tack för idag. Det låter bra. Kan jag lämna upp den här? Ja då. Oh, vad fint! Det där är nog en fine ore. Vart tar vi i Polski? Jag är på våran båt. Jaha! Ja, men jag hämtar gun barrel här då, och så sticker jag till båten. Yes. Hej! Jag sticker. Jag har gittat nu. Fan vad sugen jag blev på samla plötsligt. Vad hände här? Okej. Hallå så. Get ready with anchor. 3, 2, kör. Har vi tur nu så ligger det massa bananer i de här. Det var någon meter fel för mig, men det är mitt fel. Vad ska man lämna gunpowder någonstans? Trading posten här i början. Ni kan ju lasta rådbåten annars och åka in med allt. Slippa en simma som en dår. Det är inte så mycket runt, va? Hur många är som chests fick vi? En va? Gunpowder ska till dit Figgen här, tror jag. Yes. Mm. Fine år! Figgen, ta med en banancrate också. Banancrate taget. Ska vi se vad vi får för den här nu, eller? $1,400 guld, tycker jag. Det är nice. Är det värt det? Nej. Det är inte värt att offra sitt liv för ett jävla skelettskepp för 1400 guld, kan jag tycka. Men sammanlagt så fick vi väl kanske 2,5 för det skeppet eller lite något. Ja, precis. Men just för en Ashens Captain Chest, alltså. Jag vet inte fan. Ja, det... Det kändes inte som att... Och ungefär en kvarts rep fick vi också där. Tog du med dig banan förresten, Figgy? Yes. Då får vi fylla den. Leta efter banan. Jag hittar bananer. Det finns en banan vid mig. Det ligger 25 bananer inne i skeppet och så får vi bara leta upp. 25 till. 25 till, ja. Vi har 7 bananer här. Den här grafikbuggen kan fucking rotta. Ja, jag hittar 5 bananer. Var är den chesten då? Vi lägger chesten. Ja, den är vid båten. Jag ska tömma båten först. Ja. Jag har 6 bananer här. 15. Alltså 6 bananer. Är det någon mer? Ja, det var det polska. 25. Är du på båten nu?
Ja. Hallå. 31. 36. Vi tar in den till... Landa. Jag har 6 bananer här framme. Ja, jag har 6 här också. Vi är totalt avlastade, va? Ja. Jag vet inte, jag tror det. Skicka iväg skeppet. Big on! Tott! Okej. Okay. Order tagen. Det är du som är kapten för fan. Det är tur att man inte förlorar. Hur ställer man ner skit? Alltså? Jag skulle i alla fall ha en så här, någon typ av straff till här 10 guld eller något. Ja, men jag kan tycka det också för att, så att det inte blir så lätt för, som de som committade där till exempel. Mm. Det ska ju vara en loss för dem att känna att okej, okay, nu måste vi committa här. Så det ska ju vara en loss för dem att känna så. Att de ska välja mellan att committa eller inte. Ja. Okej. Vad är det någonstans? Ja, vi är guldhårdan. Guldhårdan eller guldhårdan? Hårdan. Hårdaren. Släpp den där. 47. Du sa att du hade 7 bananer. Ja. Ja. Här är det 2. Jep. Det finns säkert bananer här bort. Här är 3 bananer. I got 3. Är vi klara då eller? Jep. Svit. Den här får man ganska bra för tror jag. Yay! Det där var easy peasy lemon squeezy. Hey! 1600 guld för den där rackaren. Det är fan mer. Det var mer än vad vi fick för Ashen-tjänsten. Sug på den spel. Har du fram trumman nu, Whippet, så avslutar vi det här. Ja, kära tittare, tack så jättemycket för att ni har tittat. Hoppas ni tyckte det här var roligt. Glöm inte att besöka Polskis kanal. Tumma upp den här videon. Lämna lite kommentar och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi imorgon. Och då blir det något helt annat. Jajamän! Arr, mateys! Hej då! Hej, hej!